Kjol och välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Jag tänkte bara köra en snabb video här nu på kanalen. Jag tänkte bara säga, missa inte detta som kommer hända på fredag. Jag kommer att köra en Q&A på fredag den 20 september 2024. Folk har bombat en massa frågor till mig på både på sociala medier och på YouTube. Så missa för början inte detta. Det här kommer bli superkul, det kan jag lova er faktiskt. Så jag kommer ha en premiär på min Q&A, så ni får jättegärna komma in och skriva det in idag. Jag sitter med i chatten och kommer att chatta med er så mycket som möjligt. Så passa på och ställ frågor fram till torsdagen den 19 september 2024. Sen stänger jag ner frågorna. Så kör vi faktiskt en Q&A. Den här gången var det jättemånga som ville vara med och skrev jättemånga kommentarer och frågor till mig. Jag är så tacksam för er faktiskt. Jag la ut en video igår också om det. Men, fortsätt ställ massa frågor till mig. Kan vara vad som helst. Men jag ska försöka vara seriösa frågor som jag ska försöka svara på faktiskt. Men, missa inte fredagen 20 september 2024. Då kör vi en Q&A här på min YouTube-kanal. Så hörs vi och syns vi då. Hej då.